God kväll, då var det dags att göra en liten demonstration och presentation av islandshästen. Och vi har fått här 3 ekipage för att visa upp sig och demonstrera lite av rasens egenskaper. Men lite till en början innan vi börjar att köra igång och medan hästarna håller på att akklimatisera sig, tänkte jag berätta lite sådana generella fakta om rasen. Och som ni hör, islandshästen kommer ju från Island, där rasen har utvecklats de senaste 1000 åren. Och den senaste importen av hästar till Island skedde just för ungefär 1000 år sedan. Så att i alla dessa år har rasen varit helt utan blandning från andra raser. Och eftersom det har också varit den enda rasen som har funnits på ön, då har de här hästarna behövt uppfylla alla funktioner, alla behov, som transportmedel framför allt, men även som arbetshäst i lantbruket. Och den här mångfaldheten är någonting som vi lägger väldigt stor vikt vid att bevara. Vi vill ha väldigt stor variation av hästar, olika typer av karaktärer, olika typer av kroppsformat och sist men inte minst olika färger. Och just färgvariationen är någonting som vi uppskattar. Planerat avelsarbete har pågått i ungefär 120 år, och man har dessutom data. Vi har information i våran databas över hästarnas stamtavlor allt till 1800-talet. Så att hästarna som vi har här till exempel kan vi logga in på den här databasen och kolla i deras stamtavla och hitta förfäder som är födda på 1800-talet. Nog om det. Om jag ska presentera då de här ekipagen lite, och börjar här med den här unga och stiliga killen Oskar Fonstedt. Han rider på vallacken Kiljan från Klockaregården, och hästen är uppfödd av familjen. Oskar är själv 13 år gammal och hästen är 14 år. Oskar har ridit honom nu i 2 år och tävlat på SM. Oskar själv har dessutom representerat det svenska landslaget för islandshästar i somras, där han tävlade på nordiska mästerskapen och placerade sig som 2. Och Oskar representerar här den yngre generationen ryttare av islandshäst, och som han säger själv att hans största ambition är att ha roligt på hästryggen. Och sen har vi fler ekipage. Johanna Älgholm, om vi tar i den ordningen. Johanna är bara snäppet äldre än Oskar och rider på den första klass premierade hingsten Bangsi från Örvik. Johanna är själv en väl renommerad ryttare. Hon har presenterat Sverige i landslaget ett stort antal gånger, tävlat på internationell nivå i många år och är nu landslagstränare.
Och Oskar, du får gärna fortsätta rida lite, bara röra på hästen. Och om jag presenterar då det sista ekipaget. Då har vi Sofie Pil, 67 år gammal, på hingsten Ask från Gullunge, som är 16 år. Och lite roligt att Ask är den tredje generationen som föds hos Sofie. Hon har fött upp honom själv, ridit in honom själv, skor honom själv och gör allting själv. Hon red dessutom in hans mormors mor. Ask är en väldigt mångsidig häst, om man säger så. Han är också hingst, första klass premierad. Och Sofie kör honom väldigt mycket. Ask får regelbundet uppdraget att köra brudpar på bröllop. Men då tänkte jag att vi skulle fokusera lite på det som kanske är islandshästens mest intressanta och unika egenskaper, och det är just gångorterna. För att islandshästen har, förutom trav, skritt och galopp, även gångorterna tölt och pass. Och som sagt, eftersom rasen har varit väldigt viktig som ett transportmedel i århundraden på Island, har det ju varit otroligt viktigt att hästarna är sköna att sitta på. De måste vara samarbetsvilliga och energiska, uthålliga. Och där kommer den här gångorten tölt in i bilden, det vill säga när det kommer till smidigheten. Att de är smidiga att sitta på när hon rör sig i den här gångorten. Gångorten har exakt samma fotförflyttning som skritt. Men givetvis är det flera hästraser som har den här gångorten, men vi vill påstå att det finns ingen annan hästras som rids i alla gångorter. Dessutom, förutom att ridas bara i tölt, då rids den i långsamt tölt, och väldigt hög hastighet dessutom kan den nå i den här gångorten. Vi har tävlingsgrenar, givetvis. Väldigt länge har kapplöpning varit väldigt viktig i islandshästsporten, och det förklarar lite den här kvaliteten i hästarna att kunna gå fort. Men nu de senaste årtionden har man börjat att fokusera mera på långsammare gångorter och tävlar i sporttävlingar som delas upp i fyrgång, där man visar sakta tölt och ökat tölt, trav, skritt och galopp. Sen kan man tävla i femgång, där man visar tölt, trav, skritt, galopp och pass. Nu ser vi här alla tre hästarna i tölt. Och sen är det frågan om vi kan få se lite trav också. För att även om vi värderar gångorten tölt väldigt mycket, eftersom den är så skön att sitta på och rida i, då vill vi väldigt gärna att hästarna har stark och bra trav. Sen är det så att, som sagt, i den här rasen finns det en häst som passar för alla ryttare. Vi har hästar för alla ändamål i den här rasen.
De bästa hästarna är otroligt enkla att åka på. Det vill säga, det kostar inte ryttaren mycket att gå ut på ridtur. Men sen är det givetvis så att när man ska rida på hög nivå och ha koll på 5 olika gångorter, då ställer det troligtvis ännu större krav än vad det gör på en häst som endast har 3 gångorter. Det är värt att nämna också att rasen är väldigt, man lägger stor vikt på friskhet och sundhet. Vi vill ha friska och sunda hästar som är fertila och hållbara. Och i det avseendet kan man nämna att islandshästen är i den billigaste kategorin hos försäkringsbolagen till exempel. Som är ju ett bevis på hur lite skador. Här har vi galoppen. Och det är kanske rätt att nämna lite. Ask från Gullunge här. Han har färgen silversvart. Och Bangsi är brun. Och Kiljan är brun-black. Och förutom de här färgerna då har vi ett antal andra färgvariationer. Förutom strumpor och bläs och stjärnor och sånt där, då har vi också skäckar, konstant skimlar. Och återigen, eftersom hästarna har haft den viktiga funktionen, som sagt i århundraden på Island, har det varit otroligt viktigt att fokusera på just temperament. De måste ha tillräckligt med energi för att kunna gå väldigt långa ridturer. Men sen måste de också ha tillräckligt stabilt temperament för att klara av att gå i en flock. Det måste fungera att flera ryttare ska kunna rida ut tillsammans. Och här har vi alltså smakprov på, ja, kan man säga egentligen tre kategorier ekipage. Vi har senioren, vi har ungdomen och sen har vi landslagsryttaren. Och det är helt okej att applådera. Sofia har till och med vunnit distanstävlingar på sin ask. Bangsi har placerat sig på SM. Och Oskar har placerat sig på SM och på nordiska, och trots sin unga ålder. Ja, jag tror det. Jag har inte koll på post.
Vad säger du? Ja, här har vi alltså islandshästarna. Vi hade en tävling här tidigare idag och sen ställer islandshästarna upp imorgon i familjeprogrammet som börjar klockan 3. Där har islandshästarna en show och sen är vi tillbaka här klockan 17:10 imorgon och vi tackar för att ni lyssnade.